mamma. Det är på något slags ställe. Vi är på Nyköpings hus. Det var vi kolla på Nyköpings gästabud. Och där är kung Karl. I alla fall. Och sen när vi gick förbi, vi har gått... Hertig Karl, är man inte duktig? Vi har gått förbi... Vi har liksom... Hertig Karl, ja. Är man inte duktig? Jo, men jag sa kung Karl, men jag kom på att de inte heter... Vem ligger där inne så? Får jag berätta nu? Vi gick in i något slags ställe där det var typ som det var förr i tiden, vet du. Och då gick vi förbi här och då låg det någon där. Spännande. Det var jätteläskigt. Hej mamma.